lördag så skulle Tore Wretman ha fyllt 100 år. En av Sveriges absolut största och definitivt viktigaste matprofiler. Och det här firas på flera ställen runt om i landet. En av de som Tommy firar honom är Tommy Myllymäki. Steffo Törnqvist träffade honom för ganska många år sedan och då handlade det förstås om mat också. Och nu är det Tommy och Rickard Tellström som är inbjudna till oss för att prata om Tore Wretman. God morgon! Välkomna. Sätt Tore Wretman på kartan. Kanske den största gastronomiutvecklaren under 1900-talet och som alla svenskar idag utövar i form av hans matlagning och hans ideal. Hans storhet kan liksom inte nog betonas. Och vad var hans storhet? Han såg restauranggästen. Han såg måltiden före att han var en skicklig köksmästare. Det var upplevelsen av ätandet och den gemenskap som skapas av maten. Mm. Och sen är han introduktören av ett antal råvaror som vi alla förhåller oss till. Och han är också anledningen till att vi firar jul som vi gör. Sättet matmässigt. Vi ska gå in på några av de grejerna som blev hans specialitet. Ja, vad är det du ska göra, Tommy? Ja, men vi ska göra en riktig klassiker som jag tror har kanske gjort både bra och dåliga kopior på, nämligen Toast Skagen. Mm. Vem har inte blivit serverad där på antingen ett bröllop eller på krogen eller var som helst? Kanske den absolut populäraste förrätten vi har i Sverige idag. Och det är tack vare Tore Wretman vi har den? Ja, man säger att det är han som uppfann den egentligen, kan man säga, på en båtresa vid Smögen. Då hade man lite räkor och majonnäs som man hackade ihop och sen så stekte en skiva bröd till. Visa den två minuters varianten ungefär. Ja, superenkelt. Vi har idag skalat räkorna, det tar ju mer än två minuter. Ja. Så att har vi färdigskalade. Grovt hacka räkorna. Ner i en bunke. Och här finns det då massa nya varianter på den här då, som jag själv bland annat ner i pepparrot och dill och så vidare. Men originalet är egentligen då räkor och majonnäs och ingenting annat. Och sen så mycket majonnäs att det precis binder räkorna. Inte så att det blir en så här löst tunn sörja som man kanske kan få på en... Procentuellt räk och majonnäs, vad ska det se ut och kännas som? Jag tror att här är vi någonstans nära. Hur mycket är det här? Det är kanske... 75-25 eller 80-20? Ja, 80-20 kanske. 80-20, ja. Det skulle jag säga. Jag skulle säga något torr på något sätt. Den ska inte vara kladdig. Inte som när man drar upp ur en sån här plastbytta. Nej. Utan... Man ska känna till räkor. Mm. Mm. Precis, att de binder ihop. Då har man originalvarianten, mer eller mindre färdig. Ska vi bara steka bröd till? Och det är också, tycker jag, otroligt viktigt. För där är många som slarvar med rostad bröd eller något annat sånt. Mm. Och det här är kanske världens godaste tillbehör, brukar jag säga till. Om man dricker ett glas bubbel. Men... Ja, men det är... Smörstekt toast. Alltså toast melba, som det heter på tjockt franska. Men om du bortsett från den här förrätten, Toast Skagen, eller den här rätten, vad mer konkret har Tore Wretman fört in i våra svenska liv? Jag skulle säga ett antal råvaror. Avokado. Avokadon är han introduktören av, eller som den då hette, alligatorpäron på 60-talet. Wow. Han är också introduktören av grönpeppar, som också var en nyhet. Kommer du använda något av dem när du kommer tillbaka senare, Tommy? Grönpeppar kommer vi ha. Ja. Vi kommer göra pepparstek. Det finns en rolig historia kring den. Inte avokado tyvärr idag. Nej. Tar vi den en annan gång. Ja, men det är klart. Det här är ju kanske den största inom svensk matlagning genom tiderna. Vågar jag nästan påstå. Håller du med mig? Absolut. Framförallt introduktör av husmanskosten som fin mat. Ah. Det som gör att man idag till och med på stadsnivå kan representera med husmanskostens rätt. Ah. Tommy Myllymäki har lagat Toast Skagen. Den vet vi vad den har hämtat. Han ska göra stekhasse eller steakhasse. Och i USA hämtades en del inspiration. Ja, Tore Wretman var ju över och utbildade sig. Efter att han hade varit i Frankrike så utbildade han sig i USA. Och man kan säga att det är där han blir restaurangmannen som ser servicen och skådespelet i matsalen. Och liksom hur viktigt det är att krögaren är i serveringen. Vad tänker du kring det, Tommy, som jobbar nu? Det här med maten och kontra känslan. Den är otroligt viktig. Det var ju så här, nu levde inte jag på 50-talet, så jag kan inte säga exakt hur det var på den tiden. Men idag så är ju restaurangerna, som Rist och Teatergrillen, är ju en mötesplats samtidigt som den restaurang som man går och äter på har trevligt. Jag skulle nog vilja säga fritidsgård.
Ja. För dig kanske. Mötesplats, fritidsplats. Nej, men det är otroligt intressant. Och det är ju därför det ska vara roligt att gå på restaurang. Och det är där Tore tyckte var väldigt viktigt, det att det ska vara ett möte med mat, konst och människor. Och människorna gör ju halva grejen. Och ett av skälen till att du nämner just Drift, det är väl för att det var ju det var väl Tore Wretmans. Det är Tore Wretman som blåser liv i den efter kriget 45-46 och bestämmer sig för att skapa ett internationellt mötesställe, bygga bra kokonst och helt enkelt modernisera svensk restaurangväsende som var på dekis på den tiden efter kriget. Hinner du showa lite nu, Tommy, som avslutning här? Vi har ju Steak Hasse, alltså, det är ju från Teatergillen. Det var ju Hasse Ekman som var frekvent besökare där. Och det är ju pepparstek, tamberad pepparstek. Och det sägs ju då, han har ju ett antal söner. Och det sägs då i historien att pepparn innehåller lite afrodisiak, vilket gör att han lite lättare fick till det med damerna efter att ha bjudit dem på pepparstek. Så Steak Hasse. Ja. Ska vi hantera den informationen eller bara låta den? Vi låter den passera och konstaterar att plamberingen var viktig för Torvetan, för det var matsalsarbete. Ja, det är klart att det var. En riktig show här också. Vi fortsätter att laga mat och vi ska smaka senare i programmet också. Ja. Det är fint ändå. På Tore Wretmans gamla Rish så hedrar man bland annat, kan man väl säga. Det finns väl andra krogar som gör det också. Så hedrar man Tore Wretman som skulle ha fyllt 100 år på lördag om han hade funnits bland oss fortfarande. Tommy är här och lagar det Wretman gillade och Rickard här och berättar om Tore Wretman. Vad gillade han själv att käka? Jag vet att han inte tyckte om desserter. Han var ingen dessertmänniska, att han tyckte om ost. Sen antar jag att han var nog väldigt fransk influerad i sina smaker. Och sen så vurmade han ju väldigt mycket för den svenska husmanskosten. Mm. Han är den som liksom lyfter in den gamla, lite kladdiga, tunga, sönderkokta husmanskosten in till restaurangspisen. Som är ju en annan typ av teknik och en annan typ av skicklighet i hantverket. Mm. Så att egentligen så kanske vi mest idag förknippar husmanskost med Tore Wretmans husmanskost. Medan den gamla husmanskosten som var ganska eländig, den är borta. Aha. Det är fortfarande, han Tore gav ut en bok som heter Husmanskost. Ja. Som är en fantastisk uppslagsverk för oss kockar. Alltså man glömmer ju så här recept och finns lite. Jag brukar alltid gå tillbaka till den om man ska hitta proportionerna på hur man ska göra blodpudding och så vidare. Sen sätter man ju sin egen touch på det. Men väldigt, väldigt, väldigt bra bok tycker jag. Som man ska ha, alla kockar borde ha. Mm. Nu har ni bestämt er för att göra en trerätters i Tore Wretmans anda. Vad har ni gjort? Vi har ju börjat med Toast Skagen då. Mm. Och det här har vi en ganska rolig historia kring. Att vi glömde faktiskt löjrommet med oss idag på morgonen. Så det är ingen löjrom på. Men då sa Rickard så här, att det finns en ursprungshistoria då. Att man lagar den här på en båt på 50-talet. Och möjligheten att det mitt på sommaren då skulle finnas löjrom i Sverige är ganska... Ja, det är, löjrom är ju en höst... rätt eller höstråvara, och det här var ju innan frysen egentligen var vanlig, och Tore Wretman berättar att han gjorde det här på en segelbåt utanför Smögen, så att man kan misstänka att löjromen är ett ambitionstillägg senare i kanske restaurangmiljön och kanske när han kom tillbaks till Stockholm på hösten. Då är det här ännu mer original. Ja, det här är original, förutom då kanske då att dillen är ju i där, men här är den inte i, för det var också Tores. Ja. Så att där är det original. Det här är nog det... Är det pepparrot i alla de här, Tommy? Nej, har du gjort två olika? De med dill är även pepparrot i. Ja. Det är väl så vi gör den på Rish idag. Och sen den andra är det original, där det bara är räkor och majonnäs. Ja. Det är Wretmans. Ja. Vi testar de här på grotesk och sen får vi se om de känner någon skillnad. Ja, men det ska vi göra. Sen har ni lagat en huvudrätt. Mm. Pepparstek, eller Steak Hasse som det heter på Teatergrillen. Det är ganska roligt för idag i Teatergrillen är lite... Känns som en finare lokal än Rish. Men Rish var egentligen finkrogen. Teatergrillen var bakfickan för alla skådespelare. Så pepparstek. Och till där har man då haricots, klassiskt. Mm. Men du har ju en sås där på pepparsteken också. Som jag tror vi började ju här tidigare att steka köttet. Och sen så när man har gjort det, har flamberat det. På med lite lök och låter den fräsa. Och sen lite extra peppar om man vill ha det. Mm. Och sen demiglass, om man säger då. Köttfond som man har kokt ner då, tills att den är väldigt, väldigt starkt reducerad. Så det går fort att få ihop en sås. Och sen har man då crème double som är då nerkokt grädde. Så båda de där. Så det går väldigt fort. Man kan ju också åstadkomma det att man kokar ihop allting i pannan. Men då kan man inte göra det i matsalen. Det tar väldigt lång tid. Så det här var ett matsalsnummer. Jag gick ut och flamberade vid bordet. Och det var också otroligt viktigt. Och det var också Tore Wretman i ett nötskal. Att liksom flambera och göra en show. Ja, och göra inför gästerna. Liksom... Han uppfinner ju en sås som
finns i våra svenska hem idag, det är ju Rhode Island-såsen. Ja, men det är ju så roligt att han har uppfunnit den. Det är en klassiker. Det är bara att han ville ha en salladsås. Och han ville att den skulle göras inför gästen. Så en Rhode Island skulle inte göras ute i köket. Precis som den gamla hovmästarsåsen ska ju göras inför gäst. Mm. Och då ger han det amerikansk klingande namnet, eftersom USA var ju och är det stora matföredömet vid den här tiden. Då. Mm. Så att på så sätt så kommer det till ett nummer till. Han var också mån om att man skulle tranchera grillat kött framför gästen. Han är ju också introduktören i Sverige, kan man säga, av stekspettet, rotisseriet, men också grillningen på 50-talet. Så att nu inför sommarens grillning så kan alla pay tribute till Tore Wretman. För han är introduktören av den moderna trädgårdsgrillningen, barbecue och intresset för grillat kött. Så mycket kött som man inte vet om, som ändå är så självklart för oss idag, som man inte tänkte på, men att han har liksom introducerat allt det här och jobbat väldigt hårt för att få igenom det också med restaurangskolutbildningar och så vidare och mycket annat. Hörrni, då vet vi vad vi ska ha för förrätt. Vi ska få huvudrätt och vi ska käka det tillsammans med Grotesco-gänget sen. Du sa att dessert var inte hans favorit, men vi vill ändå ha en sån. Han skriver om det. Ja. Han hoppar gärna över den, men han vet att... Det gör inte vi. Nej, vi kommer ha något som heter Gator i skala, som är vaniljglass, mandelflan och chokladsås. Otroligt klassiskt gott. Men han gillade lakrisbåtar. Visst är det roligt? Favoritgodis. Ja, det är hans favoritgodis. De här har jag ätit i Tore Wretmans anda. Hela morgonen. Wow. Hallonbåtar i lakrits. Rickard, du hade med dig ett litet gammalt häfte som var typ nästan antikt, som jag tänkte du skulle smörja in vårt bord. Ja, det här. Tore Wretman gav ut ett antal småböcker från 60-talet fram till 90-talet där han beskrev om olika gastronomiska traditioner och liknande. Och den här är från 1966 och det står i den: God jul 1966 tillönskas av Opris krögare, alltså Operakällarns krögare. Och så är den signerad då Tore Wretman. Och då tänkte jag att vi tar och gnider in bordet nu med Tore Wretmans namnteckning. Oh, det är så är han press inför efterrätten, Tommy. Så är han med oss. Bra. För att citera Per Moberg, vad blir det för mat? Vad blir det för mat? Ja, ja, nu håller pepparsteken på att läggas upp här. Och här är ju inte lite sås utan rikligt med sås. Det är såsen som är halva grejen, tycker jag. Har vi stekt oxfilé. Och sen har jag ju lagt upp då Gator i skala där borta. Härlig vaniljglass och sen mandelflan. Den har vi alltså längst fram på vårt bord här. Mm. Men innan jag mörsar in en massa mat i munnen, som jag brukar göra så här dags, chokladsås, så vill jag bara säga att de här recepten lägger vi väl ut som vanligt, va? Mm. Och var lägger vi dem då, Tommy? De ligger på köket.se. Bra, Tommy! Nu så. Nu jag säger jag tack och hej, håller jag på att säga. Vad händer med dina smaklökar när du ser Tore Wretman-inspirerad mat? Ja, snålvattnet rinner ju. Mm. Det här är ju matlagning som går rakt in i hjärtat på mig. Det är riktiga klassiker ju. Ja, mat som man också är tränad i smakerna och konsistenser. Jag tar förrätten. Då får ni äta... Man kan säga att nästan all mat som Tore gjorde var ju väldigt anpassad för att gästen skulle uppskatta det. Alltså vi sa när vi satt och spånade kring det här, Per Nordlin, en gammal restauranglegend. Det är inte så hårt! Här i stan, i att Tores mat är så enkelt att göra meny, för de flesta gillar det. Ja. Det är så här, det är goda grejer. Mm. Det här är också goda grejer. Lite som på er turné. Det här har jag aldrig gjort förut. Ni får också börja smaka. Sträcker du med lite bestick? Mm, absolut, förlåt. Vilken morgon till det, tack. Tack för den här morgonen. Lycka till i Moskva, Peter. Lycka till i Moskva. Spasiba, hur säger man? Ska du till spasiba? Vi säger tack och hej så länge, så äter vi vidare. Tack så mycket för den här morgonen. Ja, eller korka upp den. Ja, det tycker jag. Alldeles strax. Malou med gäster i Efter 10. Så stanna kvar. Snyggt. Absolut.